4211. Benen på en gymnast på väg ner i spagat bildar en likvänd triangel med golvet. Toppvinkeln är 100. Så ska vi bestämma vad vinkeln, det vill säga vinkeln mellan ben och golv. Så har vi A där. Har vi, om vi kallar den här för X, kallar vi den här för X. Så har vi X är där med X är där med 100 grader. Eller med 180 grader. Löser vi ekvationen så har vi 2X är där med 180 grader. Nej, 100 grader menade jag. Är lika med 180 grader. Så drar vi båda led med 100. Med 100 där. Så har vi 2X. Är lika med 80 grader. Dividerar vi båda led med 2. Så har vi X är lika med 40 grader. Så det här är 40. Det här är 40 grader. Så. Okej. I B nu då. Hur mycket ändras var och en av basvinklarna om toppvinkeln ökar med 130? Så den här gången vi har 2x är därmed. Nej, inte 100. Ökar med 30 så blir det 130 då. Är lika med 180 grader. Så vi subtraherar båda led med 130 grader. 130 grader. Så har vi 2x. Är lika med. Då blir det 50 grader. Så dividerar vi båda led med 2. Så får vi x är lika med 25. Jämfört från innan så har vi 40 grader. Subtraherar med 25. Det är 15 grader. Minskning. Den har minskat med 15 grader då. C. Hur mycket ändras toppvinkeln om var och en av basvinklarna ökar med 30? Så har vi x är där med 30 plus x är där med 30 är lika med 180 grader. Nej, förlåt. Förlåt. Det var fel. Här är det fel. Vi skulle öka den från 40. Så har vi 70 grader istället. Är där med 70 grader. Är där med, ja, vi säger så att vi tar i den här gången då. För toppvinkeln. Är lika med 180 grader. Så har vi 140 grader plus i. Är lika med 180 grader. Så subtraherar jag båda led med 140. Så är det 0 där i är lika med, vad blir det? 40 grader. Minskning direkt den här. Nej. Nej. Det är inte minskning direkt där. Så har vi från 100 minus 40 grader. Där har vi 60 grader minskning. Den minskning. Den har minskat med 60 grader.